Det är ingen hemlighet att det är väldigt roligt att odla grönsaker under sommarhalvåret. Men det är också lite förutsägbart. Det mesta funkar ju. En riktigt stor kick för mig har varit upptäckten att jag kan odla grönsaker under vintern. Det slår faktiskt mycket av det jag gör under sommaren. Under vintern nu så kikar vi till vinterodlingen här i tunnelväxthuset varannan månad. Och idag är det 13 januari. Och vi har precis haft 2-3 dagar med töväder efter en längre period med riktigt, riktigt kallt vinterväder. Vi har varit nere och vänt på 15-20 minusgrader nattetid. Och vi är precis just nu på väg in ytterligare ett sånt här köldhål. Det är riktigt, riktigt kallt ute idag. Det blåser dessutom svinkallt. Ett av mina projekt här inne är att övervintra sallat. Små plantor, sådda sen sommar, utplanterade i något upphöjd markbädd under hösten. De växer ingenting, ljuset är för dåligt och det är för kallt. Men merparten av dem lever än så länge. Och de står här endast under dubbla lager fiberduk. Som du ser här så fryser bladen emellanåt, men de tinar igen. Som på bilderna här, och då är de spänstiga och gröna och fina och bara tigger om ljus för att kunna växa. En tunnel av den här typen skyddar inte miljön här inne från frost på något sätt. Det fryser lika lätt här som utanför. Men det skyddar plantorna från till exempel snö och från regn och hårda vindar som kan gå väldigt hårt åt plantor. Så genom att odla då köldtåliga grönsaker, till exempel vissa salladsorter, så kan jag få dem att övervintra här i tunneln. Och jag vet att detta funkar, för jag provade förra året och då övervintrade jag en hel pallkrage med sallad i ett tunnelväxthus. Och när våren kom så var det endast ett fåtal av de här plantorna som dukat under. Och nu är ju inte vintern slut än på långa vägar här, så vi får ju se hur mycket av det som står här nu som faktiskt överlever. Och poängen med att övervintra plantorna, det är förstås att jag kan få en mycket, mycket tidigare skörd här än jag får på alla andra odlingsplatser i trädgården. I övrigt här så skördar jag bara vinterportlack, vintersallad, spenat och persilja i tunnelväxthuset. Kålen som stod här, den drabbades av mögel eftersom det har varit en väldigt fuktig höst, så den fick jag ta bort. Och det som står här, det kan se futtigt ut. Men genom att skörda bara lite varje dag och sen dessutom komplettera med bladkål och vintersallad från friland och lagrad kål och morötter från förra årets skörd, så har vi fortfarande färska grönsaker från köksträdgården att äta till alla våra måltider. I början av februari så lägger jag en varmbänk här mitt i tunneln och den kommer ge skörd i mars. Om jag har tur så räcker mina vinterodlade bladgrönsaker fram till dess. Det är värt att poängtera, tycker jag, i det här sammanhanget att det här inte är något hokus pokus, inga konstigheter. Det är alldeles vanlig jord som används i något upphöjda markbäddar. Det är ingen extra värme tillsatt, inget extra ljus tillsatt. Det är inga specialbeställda, specialbehandlade fröer som inte vem som helst kan köpa. Utan det är alldeles vanliga grönsaker som finns att köpa fröer till var helst det nu säljs fröer. Det enda som jag har gjort är att jag har valt köldtåliga sorter och det står oftast på fröpåsen eller i någon form av beskrivning vilka sorter som kan vara lämpliga. Och jag har vågat att så dem vid en tidpunkt på året när de flesta andra hobbyodlare väljer att packa ihop sina trädgårdar och tänker att jaha, nu var säsongen över. Men den är inte över, ta mig 17. Vi är jättemånga hemmaodlare som skulle kunna så, odla och skörda under större delen av året. Jag tycker verkligen det är helt fantastiskt.